Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag inte vi ska köra en sminkvideo så som gjorde sist, utan idag så tänkte vi ska testa den här. Det är ett Wonderstick från NYX som är ett contourstick, som jag kunde säga. Så där har den en mörk stift och här har den ett ljusare stift. Och så kan man då med hjälp av den contoura ansiktet. Jag såg att den låg på runt 85 kronor på internet om man vill köpa den. Så den färgen jag har heter Universal. Sedan så tror jag att det finns light, medium, dark, men jag har bara Universal. Då tycker jag att vi tar och testar. Det ska bli lite spännande. Jag har tjuvtestat den lite, men inte idag, utan när jag köpte den. Jag kunde inte hålla mig. Men då tycker jag att vi testar det här. Spännande. Ja. Den är väldigt, väldigt krämig. Så ungefär. Snyggt. Då går vi ut. Nej, jag skojar bara. Det är bara den mörka skuggan. Då kör vi den ljusa skuggan nu. Snyggt. Nu ska jag ta och skugga ut det här. Och så ska jag ta lite transparent puder här och bara matta till ansiktet lite så det inte blir så glansigt. Så! Tycker ni? Jag tyckte den var bra! Det gick ju så snabbt! Och contoura. Jag tycker den var riktigt bra faktiskt. Kanske lite glansig fortfarande, men jag tycker den var bra! Nej, jag gillar det faktiskt. Ja. Jag ger den här, kanske inte 5 tummar upp, men jag ger den åtminstone med 4 tummar upp. Den är billig, 85 kronor. Väldigt bra om man ska göra sådant väldigt snabbt på morgonen. Till exempel om man har barn som jag har, så vill man gärna sminka sig väldigt, väldigt snabbt. Och det tog inte alls lång tid. Nej, men 4 av 5 skulle jag ge den. Varför den inte på 5 är för att jag skulle nog inte använda den om man ska på fest eller liksom lite finare sminkning, utan jag skulle säga lite mer vardags om man går i skolan eller om man ska till jobbet och inte sminka sig allt för noga. Tycker jag att det är ett väldigt bra alternativ. Så ja, 85 kronor värt det. Tumme upp. Men då får ni ha det så bra så länge och så ses vi i en video snart. Tryck gärna tumme upp om ni gillar videon. Prenumerera om ni inte redan gör det, så syns vi i en video snart. Ha det bra, hejdå!